här idag och kollar lite grann här på, berätta lite grann om den nya satsningen Torsö 2012. Kan du dra de korta punkterna på vad det innebär? Ja, det här har ju varit som jag beskrivit under dagen, så det är ju ett väldigt stort investeringspaket som innebär att vi har moderniserat vår anläggning rätt rejält. Vi har börjat med renseriet som varit gammalt och utkänt renseri, och det är där man tar in virket, veden. Det har vi moderniserat och gjort det effektivare. Det är en stor del i det här som förbättrar vår möjlighet att kunna göra bra produkter i framtiden. Den andra delen som har beskrivit är att vi tillverkar lignin sedan 2006. Och det är ett sätt för oss att få en ytterligare en produkt på marknaden. Lignin är, som Bengt Jönsson har beskrivit, en produkt som används som tillsats när man gör betong och som förstärker betongen. Så för oss har det varit ett steg framåt att både modernisera och kunna göra mer produkter och bättre produkter. För att fortsätta göra, som vi säger, vi gör mer av trädet. Har du hört tidigare under dagen så ska ni fördubbla produktionen här av torkat lignin som är så. Ja. Kommer det innebära fler arbetsmöjligheter i Örnsköldsviks kommun? Eller? Ja, det kommer inte direkt innebära mer arbetsmöjligheter, för det här är ju då en produktion som vi har med befintlig anläggning, med befintlig personalstyrka. Däremot så har ju investeringen som sådan inneburit att vi har ju skapat en hel del arbetstillfällen under investeringstiden. Och när vi jobbar vidare med det här så är ju i alla fall min förhoppning att, och det är ju allas vår förhoppning, att vi lyckas med att skapa bättre förutsättningar och att vi kommer ut bra på marknaden, och att vi med det också kan fortsätta utvecklas och göra ytterligare åtgärder som gör att vi kan investera i förbättringsåtgärder i anläggningen och också göra mer produkter än det vi gör idag. Kommer det här med utmärka Örnsköldsviks på världskartan i någon större bemärkelse? Jag tycker redan idag att vi har en utmärkt position på världskartan. Vi talar ju om att vi är ett bioraffinaderi, och det har vi ju talat om sedan en bit in på 2000-talet. Och nu visar vi verkligen att vi är ett bioraffinaderi genom att vi inte bara gör cellulosa, eller som andra talar om att vi gör massa för papperstillverkning. Vi gör cellulosa och specialcellulosa för andra tillämpningar. Men vi gör också lignin som nu har andra tillämpningsområden. Vi gör också etanol, och vi är också störst i Sverige på att göra biogas. Biogas gör vi från våra avloppsströmmar. Och med det tycker jag vi kan med fog betona att vi är ett bioraffinaderi som gör väldigt många olika produkter från trädet. Ja. Min indiska ägare här, Aditya Birla, vad tycker du om den här satsningen? Ja, de har ju satsat på oss. De övertog oss för ett år sedan. Mm. Och det är för att de är intresserade av vår produkt. Vi gör alltså specialcellulosa som de i sina fabriker förädlar vidare till viskosfiber, som man kallar det. Alltså ett alternativ till bomull. Och den här processen är i framtiden någonting som kan ersätta bomull, som i sin tur är en väldigt miljöbelastande produkt. Så vi ser det här som en miljövänlig åtgärd, en miljövänlig produkt som vi tillverkar här och som sen Birla gör vidare. Att de är intresserade av oss, det är för att de har ett behov av att få råvara, cellulosa, till sina processer. Och när de köper upp oss så är de intresserade av att vi ska leverera den här produkten internt. Och Birla är ett väldigt stort företag. De har ju också väldigt stark finansiell ställning, och det innebär att de har möjlighet att vidta åtgärder som vi inte kunde göra om vi inte haft kapitalet. Jag är övertygad om att vi kommer att se en helt annan möjlighet för oss att utvecklas. Vi kommer att göra produkter som de är intresserade av, och jag är övertygad om att de vill att vi ska göra ännu mer än det vi gör idag.